Hej, jag heter Christian. Jag är utbildad hemslöjdskonsulent och legitimerad slöjdlärare. På slöjd.nu jobbar jag med att göra film till trämetall, men även en del textil. Och när jag inte jobbar där så jobbar jag som slöjdlärare i grundskolan. Och på min fritid så handlar det också alltid om slöjd. Det blir rätt mycket slöjdandet i massa olika material, allt från elskotrar till keramik och läder.